Vänta lite, Wilmer. Gör du som Wilmer? Det här får vi ju skicka till henne. För det måste ju kunna skicka, va? Ja. Stoppar den när det är klart sen, eller hur? Ja, du, den kan hålla på en kvart, va? Det är skojigt, Wilmer. Ja. Har du benet? Ja, var har du benet? Den var godis. Du och Lotus brukar ju dela ben om man håller så. Ja. Då kan ni äta samtidigt, Wilmer. Titta! Kiklas där. På varsin, så jag. Det funkar om man håller. Ja. Om en människa håller. Kliar det där i bak så. Jag kliar på halsbandet. Det är matte, ser du. Hej, Wilmer. Hej. Har du fått en kompis? Har du fått en kompis, Wilmer? Ja. Ja, har du fått en kompis? Ja. Det såg ut när han var omkring grejer. Mm. Och så den här stora Kajsa där. Ja, och tennisbollen. Ja, den gick han omkring med. Ja. Och den ligger Pinky. Titta vad fint. Den ligger Pinky. Den kan du ha lite.
för oss där. Så. Titta Vilmer. Och lite B. Är du svartsjuk, Vilmer, lite? Är du svartsjuk lite? Jaha. Men du har ju fått en kompis. Ja, du har fått en kompis, vet du. Ja. Ska ni upptäcka saker tillsammans? Och titta på Toto hästar då. Hästarna får du visa det sen, vet du, Alvin sen. Du gillar ju hästarna. När han blir stor sen får du visa alla hästar. Oj. Ja. Så. Är du trött igen? Vi kan ta en paus lite på den. Trycker jag bara på mitt en knappen.